Har du någonsin satt fast en binda på en flugsmälla? I den här korta videon visar jag varför det här tricket är otroligt genialt och varför du kommer att vilja prova det direkt. Allt du behöver är en vanlig sanitetshandduk och en flugsmälla. För övrigt kan det också vara något annat än en flugsmälla som du kommer att se om ett ögonblick. Så låt oss ta bindan och fästa den runt flugsmällan här uppe. I bästa fall fyller bandaget hela ytan på flugsmällan. Men om det bara är den övre änden skulle det också fungera, beroende på hur stor din flugsmälla är. Så snart du har förberett den, som du kan se på min bild, kan du börja använda den. För nu kan du använda den perfekt för att komma åt under möbler eller bakom möbler. Till exempel där du inte lätt kommer åt med en dammsugare eller andra apparater. Detta beror på att det vanligtvis finns mycket lite utrymme under till och att du behöver något mycket platt för att komma under. Tack vare bandaget fastnar allt damm och smuts här och du kan enkelt dra ut det. När det gäller vissa skåp är det också bra att blöta dem lite i förväg. Då fastnar allt damm och smuts ännu bättre på bandaget och du kan helt enkelt dra ut det. Om du nu har något liknande som en flugsmälla som är mycket platt och har ett längre handtag kan du också använda den. På så sätt kan du snabbt och enkelt komma in under möblerna och rengöra dessa områden där det samlas mycket damm utan att behöva ställa undan möblerna. Om du har några andra geniala knep för att använda den, se till att skriva dem i kommentarerna nedan. Och om du fortfarande vill veta det otroliga tricket med varför du ska göra 4 snitt i en kartong, titta då på videon som du ser på skärmen nu. Klicka direkt på den.